Vi ska alldeles strax fortsätta nu med våra leverantörer och så här där borta. Men jag ska börja med att sålla ut det vi gjorde före rasten här med definitionen av fullständigt funktionsberoende och att vi kommer ihåg att det räcker inte att sitta på data för att bestämma funktionella beroenden inte är här. Ja, andra normalformer nu, eller 2NF som man brukar förkorta den när man skriver. Den ska alltså vara en regel som vi lägger på och som förhindrar en del av våran dumma design. Och definitionen av andra normalformer är att ja, till att börja med så är det ett starkare villkor än första normalformen. Så man utgår från första normalformen, det här med enkla atomära värden i varje ruta i tabellen. Och så lägger vi på ett villkor här. Och nu ska vi titta på funktionella beroenden, eller fullständiga funktionella beroenden. Och vad andra normalformen säger, det är att det får inte finnas några här, sådana här pilar som går från bara en del av primärnyckeln. Det vill säga alla attributer som finns utanför nyckeln, pris, stad och form. Till dem ska det gå pilar, inte från bara leverantör eller bara, utan från hela primärnyckeln. För ni kommer ihåg, bara och leverantör tillsammans var primärnyckeln. Så definitionen av andra normalformen är, i alla fall i vårt första försök här, första normalformen plus att alla icke-nyckelattribut ska vara fullständigt funktionellt beroende av hela primärnyckeln. Det vill säga pilarna ska gå från hela primärnyckeln, inte från det. Alla icke-nyckelattribut, det vill säga attribut som inte ingår i primärnyckeln, de är utanför primärnyckeln. Ska vara fullständigt funktionellt beroende av hela primärnyckeln. Och då ser vi ju att med den definitionen så ja, uppfyller vår ursprungliga tabell, uppfyller den andra normalformen. Det gör det inte, för att de här två pilarna går ifrån bara en del av primärnyckeln. Så att där har vi någonting som säger att det här är inte andra. Okay. Och lösningen nu på det här är att göra om så att det blir andra normalformen. Det vill säga vi bryter sönder vår tabell. Och hur bryter vi sönder den? Vi tittar på var det finns problem här. Var är de där två? Och så bryter vi ut det. Så att jag tar det som liksom hänger ihop med sådana här förbjudna sammanhang och drar jag iväg det till en egen tabell. Jag skriver leverantör, stad och folkmängd. I en egen liten tabell. Och vad är det för leverantörer jag har? Ja, det är Volvo i staden Torslanda med 80 000. Jag har Saab i Södertälje med 50 000. Jag har Saab i Södertälje med 50 000 en gång till. Men ni kommer ihåg det med tabellen. Att vi har inga dubblettrad. Så att nästa rad, Saab Södertälje 50 000, jag tar inte med den dubletten utan den så att säga finns redan i och med att den ena raden finns. Och sen har jag då leverantör Astra Södertälje 50 000.
Så. Det är den utbrutna tabellen. Och vad ska vi kalla den tabellen? Ja, vi kan ju kalla den leverantör, för att det blev så att, eller det kommer att vara så att leverantör är nyckeln i den tabellen. Då har vi brutit ut leverantör. Vad är det som blir kvar i den ursprungliga tabellen? Ja, vi bröt ut vara, stad och folkmängd. Så att då kan man ju tänka sig att vara och pris är kvar. Och rita inte av det här nu, för det här är fel. Vara och pris är kvar. Bil, 100 000. Bil, 150 000. Vad är problemet om jag försöker göra så? Ja, det är samma vara. Problemet är ju att nu försvinner kopplingen till leverantören. Det finns inget sätt att se att den där bilen är från Volvo, den där bilen är från Saab. Det skulle lika gärna kunna vara så att den bilen var från Astra. För att, ni kommer ihåg, det finns inte någon speciell ordning mellan raden. Så jag kan inte säga att första raden här hör ihop med första raden där. Så att det där är fel sätt. För att på ett bra sätt dela upp en tabell i två, så måste man ha kvar något attribut, någon av kolumnerna i den ena tabellen. Och dessutom ha det i den andra. Då är det det som gör att tabellerna kopplas ihop via det. Så att istället för de här dåliga första försöket, så gör vi ett nytt första försök. Med vara, leverantör och pris. Så här. För då kan vi se att ja, vi har bilar som vi köper från Volvo för 100 000. Vi har bilar vi köper från Saab för 150 000. Och nu finns då kopplingen i och med att kolumnen leverantör finns i båda tabellerna. Och då blir det ju en främmande nyckel att vi refererar till den kolumnen i den här leverantörstabellen. Det är fortfarande så att vara och leverantör är nyckeln till det som är kvar av tabellen. Och jag skriver dit lastbil här från Saab. 400 000 och magnesium från Astra för 3 kronor. Så. Så att den här första tabellen är, kan man säga, det som är kvar av den ursprungliga tabellen när vi har brutit ut leverantör och stad. Men leverantör måste vara kvar för att vi ska kunna koppla ihop tabellen. Annars kan vi. Okej. Då har vi alltså åstadkommit andra normalformer. Kan vi hoppas på, för att vi bröt sönder tabellen där den hindrade andra normalformen. Låt oss titta på de här två tabellernas funktionella beroenden och se om det nu uppfyller andra normalformer. I den första tabellen har vi vara, leverantör och pris. I den andra tabellen har vi leverantör, stad och folkmängd. Och så ritar vi ut de fullständiga funktionella beroenden. Ja, vara och leverantör är primära nyckeln. Och i den här andra tabellen så är det bara leverantör som är primär nyckel. Och vad är pris beroende av? Nej. Bil kostar 100 000, bil kostar 100 000. Så pris är vara och leverantör. Så att vi har en bil där och får bägge tillsammans. Hur är det med den andra tabellen? Bestämmer leverantör stan? Jag håller nog med om att faktiskt gör det. För att, ja, Volvo ligger alltid tomma. Saab ligger alltid tomma. Och stad, precis som förut, bestämmer folkmängd. Och vill man rita ut det här beroendet från leverantör till folkmängd, så kan man göra det. Även om det kan vara underförstått i och med att det har pil dit och pil dit och pil dit.
andra normalformen. Nej, det verkar vara rätt okej här. För vi har inte några filer från delar av primärnyckeln. Vara leverantör bestämmer pris tillsammans. Inga filer från bara vara, inga filer från bara leverantör. Så det där är andra normalformen, helt enkelt. Här då, är det andra normalformen? Ja, det är faktiskt ganska uppenbart egentligen att det här andra normalformen. Primärnyckeln består bara av en enda kolumn. Och då kan vi inte ha några beroende på bara delar av primärnyckeln. Så att i och med att det inte är en sammansatt primärnyckel, då, då är det automatiskt annorlunda. Kommentarer på det? Vi har löst i alla fall vissa av problemen här med redundans till exempel. Förut så, det faktum att Saab i Södertälje, det var vi tvunget att skriva en gång för varje vara vi köper från Saab. Det slipper nu, för nu finns det bara en Saab då, hur många varor vi köper från Saab. Och det här med att vi inte kan lägga in Atlas Copco för att vi börjar köpa saker från Atlas Copco. Ja, det problemet slipper vi också. Vi kan lägga in Atlas Copco här i leverantörstabellen utan problem. Så att vi har löst en del problem. Vi har inte riktigt löst alla. Om man tittar här så Södertälje 50 000, Södertälje 50 000. Ja, det problemet verkar vara kvar. Om jag försöker lägga in Kumla här, ja, det går inte då för att jag har ingen leverantör i Kumla här. Så att kanske kommer det att nytta även av tredje normalformen. Men innan vi går vidare och tittar på tredje normalformen så måste vi fixa ett problem med själva definitionen på andra normalformen. Den funkar nämligen inte riktigt i alla lägen. Och vad kan det vara som är fel med vår definition? Jo, ni vet att en tabell kan ha flera kandidatnycklar. Och så väljer man en primärnyckel bland kandidatnycklar. Och säg att vi tar vår ursprungliga tabell med sina problem med redundans och att vissa saker inte kan lagras och gröta sig någonting. Och så lägger jag bara på en liten extra kolumn. Låt oss kalla den ID då, som radnummer. 1, 2, 3, 4. Så att varje rad får ett unikt nummer. Då har jag en kandidatnyckel till som jag skulle kunna använda som primärnyckel. Och så byter jag bara primärnyckel och säger att nej, nu är det inte bara leverantör som är primärnyckel. Utan jag säger att ID-kolumnen får vara primärnyckel. Uppfyller tabellen andra normalformen nu? Ja. För att nu är ju primärnyckeln bara en kolumn. Då kan man inte ha funktionella beroende på bara delar av denna enda kolumn. Så plötsligt blir tabellen andra normalform. Bara genom att dela till en kolumn till. Men har problemen försvunnit? Nej, det är ju samma problem som förut. Så att vår definition på andra normalformer borde ändras så att den inte bara pratar om primärnyckeln. Utan den borde säga någonting i stil med att det här ska gälla för alla kandidatnycklar. Så om vi slutar då säga primärnyckeln hela tiden med definitionen utan säga att det här ska gälla samtliga kandidatnycklar. Då får vi en bättre definition. Bättre definition av andra normalformer. Säger då att ja, egentligen byt ut när det står primärnyckel mot alla kandidatnycklar. Det vill säga, den ska uppfylla första normalformen plus att alla icke-nyckel attribut och ett icke-nyckelattribut det är då attribut utanför alla kandidatnycklar. Det vill säga, dessa attribut ingår inte i någon av kandidatnycklarna.
alla icke-nyckelattribut, det vill säga de attribut som inte ingår i någon av kandidatnycklarna, ska vara fullständigt funktionellt beroende av ja, hela, alla kandidatnycklar, eller av var och en av kandidatnycklar. Eller annorlunda uttryckt, har vi flera kandidatnycklar så får det inte finnas några pilar bara för en del av någon kandidat. Alltså, bättre definition av andra normalformen. Först och främst normalformen plus att alla icke-nyckelattribut, det vill säga de som inte ingår i någon av kandidatnycklarna, ska vara fullständigt funktionellt beroende av var och en av kandidatnycklarna. Och vi kan inte lägga in några städer som vi tar med leverantörer. Så att det vi kommer att behöva göra är att dela upp även den här nya tabellen, leverantörstabellen. Och för att göra det så ska vi titta på tredje normalformen. Den här tabellen, för det är där vi har några problem. Den här tabellen är okej, det finns ingenting som går att förbättra här egentligen. Men denna tabell med sitt uppgift här, ja. Problemet är ju det här transitiva beroendet här. Från leverantör till stor och vidare till folkmärkt. För varje leverantör som ligger i Södertälje, även om jag har 10 000 olika leverantörer i Södertälje, ja, så har jag samma folkmärkt. Så att jag har redundans, jag har lite grötig semantik, för att det här är ju inte leverantörens folkmängd, utan det är ju leverantörens stads folkmängd. Och vissa saker går inte att laga. Så vi definierar tredje normalform. Definitionen på tredje normalformen är, ja. Dels så ska första och andra normalformerna vara uppfyllda, då skriver jag bara andra normalformer för en förutsättning första. Och sen får det inte finnas transitiva beroende. Jag skriver helt enkelt inga transitiva beroende. Och annorlunda uttryckt, inget icke-nyckelattribut. Och icke-nyckelattributen är ju de utanför nyckeln, utanför alla kandidatnycklar. I vårt fall står det formen. Ingen icke-nyckelattribut får vara fullständigt funktionellt beroende av något annat icke-nyckelattribut. Det vill säga, inga pilar mellan attributen som är utanför nyckeln. Det vill säga, inget icke-nyckel attribut får vara fullständigt funktionellt beroende av något annat icke-nyckelattribut. Så. Och problemet här då, ja, det är just den där pilen mellan stad och folkmängd.
icke-nyckelattributet formmängd är fullständigt funktionellt beroende av icke-nyckelattribut stat. Så att den där pilen där gör att det inte blir tredje normalt. Då försöker vi bryta sönder även den här tabellen. Ja, problemet är ju då stad till folkmängd, så att jag tar stad och folkmängd. Eller jag kan ta stad och folkmängd här, så det kanske tydligare. Och så bryter jag ut det och lägger i en egen liten tabell. Stad och folkmängd. Och kvar i den gamla tabellen så blir inte bara leverantör. Om jag bara hade kvar leverantör på det här viset. Med Volvo, Saab och Astra. Då finns det inget sätt att koppla Volvo till Torslanda med 80 000 invånare. För att, ja, en gång, raderna har inte någon speciell ordning, man kan inte tala om första raden. Så att vi måste ha kvar en koppling mellan tabellerna här. Det vill säga, vilken stad ligger leverantören? Ja, Volvo ligger i Torslanda, Saab ligger i Södertälje, Astra ligger i Södertälje. Och när det gäller Södertälje då, om vi får en rad Södertälje, 50 000. Och sen får vi en rad till Södertälje, 50 000. Men som sagt, inga dubletter, så det blir bara till slut två rader i den här tabellen istället. Torslanda och Södertälje. Och vill vi nu bestämma nycklar, om det verkar vara leverantör. Respektive stadien. Och ska jag rita sådana här scheman över de olika funktionella beroenden som finns. Nu förkortar jag leverantör, stad och folkmängd här. Ja, då blir det väldigt enkla scheman. Leverantör bestämmer stad för Saab ligger alltid i Södertälje. Och stad bestämmer folkmängd för Södertälje. Det kan ju aldrig bli någonting annat än att ett värde bestämmer ett, för att jag kan inte ha några dubletter på städ. Jag kan inte ha några dubletter på leverantör. Så. Inga transitiva attribut längre, transitiva beroenden längre. Och de här uppfyller nu tredje normalformen. Och då har vi fått bort våra problem som vi hade från början. Vi får bort det här att vi har en massa redundans. Vi får bort att vissa saker inte kan lagras. Och nu har vi ganska tydlig semantik i våra resultattabeller. Det är ju till att börja med tabellen med städer. Ja, den här tabellen innehåller städer och deras folkmängd. Den här tabellen innehåller leverantörer och deras städer som de ligger i. Och den här tabellen som är ett av slutresultaten, ja, nej, den här tabellen som är ett av slutresultaten, ja, den innehåller varifrån vi köper saker. Vi kan kalla det inköp eller leverans eller sånt. Och varje rad i tabellen beskriver då ett sånt inköp som vi kan göra. Vi kan köpa bilar från Volvo för 100 000, vi kan köpa bilar från Saab för 100 000. Då har vi lärt oss första normalformen, andra normalformen och tredje normalformen. Jag skrev ju upp en normalform till, Boyce-Codes normalform. Och den ska vi också titta på. Inte egentligen för att vi kommer att ha så stor nytta av den. För att Boyce-Codes normalform förbjuder ytterligare lite saker som tredje normalformen inte förbjuder, som tredje normalformen tillåter. Men i det här fallet så råkar det vara så att våra tabeller som vi har gjort som uppfyller tredje normalformen uppfyller också Boyce-Codes normalform. Så i det här exemplet har vi inte, vinner vi inte så mycket på att prata Boyce-Codes.
Utan den stora fördelen med Bose Consul Morpho, det är egentligen att den är lite lättare att definiera. Och därigenom också kolla när det är uppfyllt. Jag tar och suddar ut det här exemplet så ska vi titta på BCM-grupperna som Bose Consul Morpho. Men som sagt, de här tabellerna som vi nu har gjort, de är redan i Bose Consul. Ja, ni ser att jag skrev att Boys Kods normalform och Boys och Kod var de två av djurusarna som en gång i tiden uppfann den här relationsdatabasen. I synnerhet Kod. Jag skriver att den är inte så mycket bättre än tredje normalform i betydelsen att det är inte så många fler problem som man löser med hjälp av Boys Kods normalform än tredje normalform. Men definitionen är enklare. Och definitionen säger så här. BCM är lika med, för till att börja med, första normalformen, de här enkla atomära attribut i varje ruta i tabellen. Men varje determinant ska vara en kandidatnyckel. Och då varje determinant ska vara en kandidatnyckel. Jo, om man ritar upp sin tabell som attribut A, B, C, D. Och så säger vi att A och C tillsammans är en kandidatnyckel och B är en kandidatnyckel till då, så att vi har två kandidatnycklar. Man kommer att välja någon som primärnyckel, men det vet vi inte vilken. Vi vet bara att det finns två. Och så ritar vi ut vilka pilar som finns. Ja, det vi gör nu för att kolla om den här tabellen uppfyller vår score som målform, det är att titta på pilarna. Och så kollar vi att de bara går från kandidatnyckeln. Den här pilen är jättebra, går från kandidatnyckel 1. Så den är okej. Okay. Den här pilen, jättebra, går från kandidatnyckel 2. Den här pilen går också från kandidatnyckel 2. Men här så har vi en röd pil. Den går ju bara från A. Och A ingår i kandidatnyckel 1, men A i sig är ju inte kandidatnyckel. Så fort jag hittar en pil som inte går från kandidatnyckeln. Ja, då vet jag att då uppfyller tabellen inte Boys Consul Morpho. Och det är lite enklare att titta på det än det där med första normalformen plus att alla icke-nyckelattribut ska vara fullständigt funktionellt beroende av alla kandidatnycklar plus att inga transitiva beroende mellan icke-nyckelattribut. Det här är lättare att kolla. Och då får man krångla till det lite nu för att hitta ett exempel på något som uppfyller tredje normalformen men inte BCNF. Och mitt exempel på det är gator. Städer, postnummer och gatornas längd. Vi tänker oss att vi har en tabell över gator. Och då har vi då namnet på gatan. Till exempel Storgatan. Vi har vilken stad den ligger i. Vi kan ha Storgatan i Säffle. Och ni vet, Storgatan finns i många städer. Så att vi kan ha Storgatan i Gnesta istället. Ja, det är ju två olika gator. Och sen kan vi ha postnummer också.
att säga att postnumret till Storgatan i Säffle är 150-00. Till Storgatan i Gnesta 250-00. Det är inte riktigt då, vi tänker oss det. Och så vill vi hålla reda på hur långa gatorna är också, längden. Storgatan i Säffle är 1000 meter, säger vi. Storgatan i Gnesta kan vara 2000 meter. Och sen så kan vi ha ett par extra gator. Vi kan ta Åvägen i Säffle. 150-01, den är 70 meter lång. Och så kan vi ha Bilgatan i Säffle. Också 150-01 som postnummer, och den är 100 meter lång. Och det stämmer här inte riktigt med verkligheten, för har man riktigt långa gator så kan det ibland vara så att en gata ligger i flera olika postnummerområden. Men om vi tänker oss så här att Sverige består av städer, här har vi Säffle, här har vi Gnesta, och i varje stad finns det ett eller flera postnummerområden. 150-00, 150-01, 250-00. Och så ligger varje gata helt och hållet i ett postnummerområde. Så Storgatan i Säffle ligger här, Storgatan. Storgatan i Gnesta, där. Åvägen och Bilvägen, eller Bilgatan. Om jag nu ska bestämma vad som är nycklar i den här, vilka kandidatnycklar finns det? Alltså, vad behöver jag för att publikt identifiera en viss gata? Vad säger du? Namn och stad. Namn och stad tillsammans. Har man två stycken gator med samma namn i samma stad så får man skylla sig själv om det blir fel. Jag tror inte att det finns någon stad i Sverige. Två gator med samma namn. Namn plus stad, något annat? Postnummer. Ja, gatans namn plus postnumret. Det är också en nyckel. För att till exempel Storgatan 250 000, ja, då vet jag att det är Gnesta. Och om jag nu ritar upp de fullständiga funktionella beroenden som finns. Namn, stad, och så har jag postnummer och längd. Jag börjar med att rita ut kandidatnycklarna, för det var ju det vi började med. Namn och stad är en kandidatnyckel. Jag skriver kandidatnyckel 1 här. Och namn och postnummer är också en kandidatnyckel. Jag kallar det kandidatnyckel 2. Vi ser att jag har två stycken överlappande kandidatnycklar. Och sen ritar vi ut de funktionella beroenden som finns. Ja, längd. Hur vet man längden på en gata? Ja, för att bestämma längden så måste man veta vilken gata det är. Så att så fort jag unikt kan identifiera en gata, ja, då bestämmer det längden. Och för att unikt identifiera en gata, ja, då behöver jag kandidatnyckeln. Namn plus stad, eller kandidatnyckeln namn plus postnummer. Det är de som behövs för att unikt identifiera gatan. Och när jag har gjort det, ja, då vet jag det. Har jag några andra funktionella beroenden? Alltså fullständigt.
Något annat? Postnummer till stad. Ja, postnummer till stad. Varje postnummerområde ligger ju inom en viss postort. Så att jag har en pil från postnummer till stad. Och där har vi själva grejen som gör att det här bryter mot BCMF. Jag har faktiskt ett funktionellt beroende till som jag behöver rita ut. Kan ni se vad det är för något? Och det är gatunamn plus stad till postnummer. Sådär. För att jag sa då att varje gata ligger bara inom ett postnummerområde. Så tar jag Storgatan i Gnesta. Och då vet jag att det är ett visst postnummerområde som Storgatan i Gnesta. Så att den här kandidatnyckeln bestämmer båda de andra. Och den här kandidatnyckeln bestämmer den där. Men enbart postnummer räcker för att bestämma stad. Och som vi sa då i Boys Cards normalform. Så fort jag hittar en pil som går från något som inte är en kandidatnyckel, nämligen den där, så vet jag att ja, tabellen bryter mot Boys Cards normalform. Däremot bryter den inte mot tredje normalform. För kommer du ihåg vad tredje normalformen sa? Varje icke-nyckel attribut ska vara fullständigt funktionellt beroende av varje kandidatnyckel. Och stad är ju faktiskt inte ett icke-nyckel attribut, det är ett nyckelattribut. Så det visar sig att tredje normalformen tillåter det här. Boys Call tillåter det inte. Frågan är då, vad är problemet? Om ni tittar på era tabeller med gator, har ni någon redundans eller några saker som inte går att lagra på sånt? Vad säger ni? Säffle, eller man kanske ska läsa åt andra hållet. 150.01 ligger i Säffle. Ja, 150.01 ligger fortfarande i Säffle. Så det här med var de olika postnummerområdena finns, det måste upprepas för varje gata som ligger då i ett visst postnummerområde. Så att här har jag lite redundans. Och även vissa saker som inte går att lagra. Om jag ska lagra postnummerområdet 992-98 vid Treriksröset. Det bor folk där men det finns inga gator. Och då kan jag inte lagra det i min databas. Så går det. Så att Boys Codes normalform förbjuder det här. Jag måste dela upp det i tabellen. Och uppdelningen kommer vara att få bryta ut postnummerområden till en egen tabell med postnummer och stad. Och sen försvinner stadskolumnen här. Så att BCMF då hjälpte oss med detta problem också. Men det här var ett ganska besvärligt exempel att komma på. Så att egentligen så, den stora fördelen med BCMF framför tredje målform, det är just att det är lite enklare definition. Rita upp och så fort det går en fil för något som inte är en kandidatnyckel, ja, då är det BCMF. Och då bör man göra om det som är BCMF. Okej? Då, innan vi slutar så ska vi ta en sak till bara. Bort med gatuexemplet. Och så tar vi en vanlig tabell över kunder eller andra personer. Varje kund har ett nummer. Nummer 1 till exempel, ett namn, Olle Ek, en gatuadress, Olle bor på torget 2. Man brukar ha postnummer, 640-62, och ort då som man bor i, Gnesta till exempel.
Det här är inget konstigt. Nummer är förmodligen primärnyckeln. Och alla som bygger en databas och ska ha personer med i databasen som man ska skicka post till gör förmodligen någonting i den här stilen. Håller ni med? Vilken normalform uppfyller den tabellen? Gatuadress plus ort ger postnummer också. Så att de två tillsammans hade riktat ut. Men det här, ja, vilken normalform är det som det här förbjuder? Nej, eller det är andra normalformen. Men i och med att jag har ett transitivt beroende, då är det inte tredje normalformen. Så den här tabellen här uppfyller andra normalformen. Så att helt normalt vanlig kundtabell uppfyller våra andra normalformer, inte tredje normalformer. Och min fråga nu då, det är, ska vi bryta upp det i två? Ska vi bryta loss postnumren här? Och, nej, jag ritar åt fel håll här. Det är postnummer till ort. Så ska det vara. Ska jag bryta upp den här tabellen i två? Nej. För det är kanske så här att även teorin om normalformer får man tillämpa med en form av förnuft. Det är inte så att bara för att det är sämre normalform så är det lösningen sämre. Utan man får vara medveten om att ja, det finns en del problem. Jag kommer att behöva dubbellagra postnummer 640-62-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 640-642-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 
där. Och det kronor som kan följa det. För att ha ett enkelt adressregister. Men var medveten om att det blir en del problem med redundans till exempel. Men det kan vara värt.